Nu ska det enligt programmet bli en information om ungdomsjouren i Pedersöre. Och in i studion har ungdomssekreterare Helmer King. Nej, förlåt, du är kultursekreterare Helmer King kommit. Och meningen är att vi här ska tala lite om den här ungdomsjouren. Men ska fråga till först Helmer, vad är ungdomsjouren i Pedersöre? Ungdomsjouren är en telefon som fungerar för ungdomar från 10 år och uppåt. Man kan ringa och prata om man vill ha någon att prata med, och den är öppen på fredagkvällar. Alltså. Här om en dryg halvtimme så öppnar vi mellan klockan 21 och klockan 24. Och när ska man, eller när ungdomar ringa till er? Vi ska ringa, alltså fredagkvällar är den upp mellan klockan 21 och klockan 24, alltså till midnatt. Då kan man ringa. Och numren är 290-266. 290-266, så vi har alltså försöker få in det i rutan. Ja, där kom det numret så du kan ringa. Men meningen är då att man ska ringa när man... Om man är ungdom och man har problem som man inte kan klara av själva, eller vad är tanken bakom det? Det kan man förstås ringa, men vi har undvikit det här ordet problem om man har bekymmer, kan vi säga. Ett sådär mildare ord, så kan man ringa och fråga. Vi kan försöka svara på frågor, och det som inte vi då kan svara på så försöker vi då hänvisa till några andra hjälpande, för vi har också ett register med andra som kan hjälpa, men vi kan hjälpa. Så man kan också ringa om man har små bekymmer, det behöver inte vara stora? Ja, man kan ringa om man har små bekymmer. Och det är många som ringer just på grund av att de har svårigheter att få kontakt med andra könet till exempel. Det är ganska vanliga frågor som kommer upp här. Och ofta så känns ju de problemen för ungdomar inte som små eller som små bekymmer, utan just då kanske det känns stora. Hur? Det är väldigt stora för ungdomar, och man ska inte underskatta de här sakerna på något sätt. Jag tror att det är viktigt att då de vill prata, det är just då får prata. Och jag skulle också tro att den här jouren kanske borde vara oftare, kanske andra tider på dygnet, men vi har inte resurser till längre jouren. Det här är ju ett försök som har pågått nu sedan i höstas. Nå, är det just den här typen av bekymmer eller av samtal som är vanligast, att flickorna har pojkbekymmer och pojkarna har flickbekymmer? Eller kommer han också andra? Nu hör det ett av de här vanliga frågorna, det här som vi kommer att diskutera, eller som diskuteras i ungdomsjouren, men också det här med droger och alkohol och sånt här, så frågar man en hel del om. Sen är det skola och det här skoltrötthet och sådana saker som kommer upp. Nå, måste man säga vem man är om man ringer till ungdomsjouren? Nej, man får vara anonym. Och den som svarar också här i ändan så är anonym på det sättet. Så kan man prata helt i förtroende. Men ni är anonyma också. Är det en hemlighet vem det är som svarar? Ja, vi har försökt hålla det här som en hemlighet. Det är några personer som har gått ut i offentligheten. Vi som har stått bakom det här försöket. Och det är Marina Nystubbe egentligen som var TF-ungdomssekreterare som kom med det, på den här idén. Och jag tycker det var en bra idé. Och sen ordinarie tjänstemannen Marie-Louise Bockland kom tillbaka. Så fortsatte med det här. Jag har varit inkopplad på det också från första början. Så hur länge har ni hållit på nu med det, minns du? Jag kommer ihåg startdatum, tror det har varit 26 oktober. Och för det så skolades alla det här som skulle svara i telefon. Så vi har väl ett 15-tal frivilliga som ställer upp. På vilka vis har ni fått skolning eller utbildning för den här uppgiften? Vi har haft olika temakvällar runt det här problemet som kan komma upp. Med olika experter som har varit föreläst för oss. Det var 4 kurskvällar. Och det har lyckats bra med utbildningen? Det har lyckats bra. Och nu ser vi ganska hoppfullt på det här med jourtelefonen. För nu igen har det pigga i på något sätt. Vi hade en sån down-period här i början av året. Och det var ny, så då ringde det ganska många. Men sen gick det här
samtalens antal ner, och det var många kvällar som ingen ringde, men nu har det liksom börjat komma upp på nytt. Nå, även om den som ringer får vara anonym, så kan det väl hända att i ett litet samhälle som Pedersöre ändå är, att man känner igen den som ringer, och har ni då, eller har de som svarar i telefonen, har de tystnadsplikt? Det var en första förutsättning om man ska vara med i det här arbetet, så att vi ska ha tystnadsplikt. Det här kommer ingenstans vidare, så man kan lugnt och tryggt ringa till det här. Vad som än kommer fram. Det lovar du? Det lovar jag. Hur många är det som ringer en vanlig kväll? No, det varierar väldigt mycket. Nu har vi som, för en vecka sedan var det 12 stycken som ringde. Slår man ut det här på 3 timmar, så var det en i kvarten som ringde. Men så kan det då vara många gånger som det var ett par som har ringt, och flera kvällar som ingen har ringt här i början av året. Men sen under höstterminen så hade vi nog så där en 3, 4, 5 samtal varje kväll. Nu tycks det ha ökat. Det kanske beror också på att vi då gick ut och sa att tonåren eller ungdomen kan ringa om man är sådär 12-13 år. Men nu har vi liksom gått ut till yngre människor, 10 års ålder. Vi har märkt liksom där som började de fundera på det här stora problemen. Och kanske finns ett behov. Och det är kanske det som är också hemma just den här tiden på dygnet. Många av de här äldre kanske är på torra Lösdagen eller någon annanstans. Så det kommer kanske till telefon just den här tiden på dygnet. Men har du en känsla av att barn ringer med ungdomar med föräldrarnas vetskap, eller att man ringer därför att man vill diskutera sådana problem som man inte gärna tar upp med sina föräldrar? Jag har nog på känn att det ringer nog så inte föräldrarna vet om det. Och det finns ju motsvarande telefon i Vasa där man inte har någon åldersgräns, där det är ännu yngre som ringer. Och den är öppen liksom på dagen också. Där händer det sig att det är många som kommer hem från skolan och känner sig ensamma som ringer till den telefonen. Är det inte ett stort ansvar som ni och de som svarar i den här ungdomsjourens telefon har tagit på sig? Känns det inte svårt, den uppgiften? Det är förstås ett stort ansvar, och skulle det liksom komma så här allvarliga frågor som liksom att livsleda och såna här saker, så skulle det vara väldigt svårt att veta liksom kanske hur man ska tackla det här. Men vi har också erfarna personer med, vi har folk liksom som har jobbat inom socialen och inom det sociala som är med i våra led. Så vi hoppas att vi kan möta dem, och hoppas också att vi kan hänvisa dem till andra instanser som kan ta hand om det här svåra fallet. Bra. Tack Helme King för det, och vi kan väl upprepa det att om du är ung, har små eller stora bekymmer, så går det bra att ringa till telefonjouren. Numret syns i rutan nu just, och det går alltså att ringa varifrån klockan 21. Från klockan 21 i kväll, och sedan varje fredag från klockan 21 till klockan 24 och diskutera med. Det kan jag säga att det är varje fredag, men skulle det då infalla någon helg, till exempel långfredag, har vi ingen jour, men det är ett undantag. Men i allmänhet på fredagar, och som sagt små eller stora bekymmer går bra att diskutera. Det var allt från Pedersöre TV för ikväll. Vi tackar alla tittare för att ni har varit med oss, och vi återkommer som vanligt om en ny sändning om 2 veckor på fredag klockan 19. Tack för oss.